Så tyckte du att vinet var så gott. Det var så törstigt. Vi har ju Loka, va? Jo. Oj! Bra vin. Det där tar vi hem. Ja, han är för liten. Men det, det finns ju fler då. Men tänk om du inte får någon fler. Nej! Jag vet, vi har inte sett den. Va? Kasta inte iväg honom. No! Men nu kommer du komma till mig. Ja. Det är bra. Nu så är det tre att led. Kom igen nu. Ligg under. Va, va, va? Du kommer att ta den största, det vet jag. Kan hon ha tålamod? Regnar det? Nej. Varför tror du det? Jag tyckte det skvitt. Det skvitter genom taket. Nej, men jag tyckte det blåste in. Men det regnar ju. Regnar det? Fast då borde det väl vara på vad jag säger. Jag känner ingenting. Jag känner. Gör du det? Lite, jag fick en droppe. Mm-hmm. Jag orkar inte att börja skriva. Men en till. Nu har de på tagen.